Hej och välkommen. Nu är det dags för din mammografiundersökning. Varsågod, välkommen. Mammografi är inte alls farligt. Det här är den lägsta röntgenstrålning som man får. Och man blir inte sjuk av mammografi. Men mammografi räddar vi liv. Vi brukar kalla alla kvinnor från 40 års ålder till 74. Och det är alltid vartannat år vi kallar dem. Screening kostar ingenting. Ibland om man känner någonting i sina bröst, då ska man absolut inte vänta. Man kan söka vårdcentralen och be om remiss. Med remiss kan vi göra också undersökningen. För det första vi måste titta på en giltig legitimation, så ha en giltig legitimation i handen. Och sen kommer vi ställa några frågor. Och då vill jag veta om du har opererat brösten någon gång. Eller om du känner några knölar i bröstet eller någonting som du vill berätta för mig. Eller om du tar hormoner. Så, vad bra. Om vi går fram till apparaten, då ska jag visa dig. Så, på screening mammografi vi brukar alltid ta 4 bilder. 2 bilder på höger sidan och 2 bilder på vänster sidan. När du kommer till maskinen så det är alltid så att jag börjar som sagt med höger bröst. Så man lägger bröstet på maskinen och på den här detektorn. Och så det kan kännas lite, man måste ha en viss tryck, men det kan klämmas lite, men det tar bara några sekunder. Så man trycker lite här. Sen jag går till apparaten och så tar en bild och så tar vi samma sak på vänster sidan, vänster bröst också. Så det kan klämmas lite som sagt. Det är kort stund. Det släpps av sig själv när jag tar bilden. När vi tar bilderna så skickar vi bilderna till våra doktorer och våra läkare tittar på bilderna. Svaret skickas hem ungefär om 14 dagar. Om man inte får något svar så kan man alltid ringa eller skicka mejl till oss eller gå på 1177 och skicka mejl där också. Efter den här undersökningen så kan du fortsätta din dag som vanligt. Det händer ingenting. Nu var undersökningen klar och du kommer att få ett svar ungefär om 14 dagar. Ha det bra, hej då!